Så kör då. Perfekt. Ja, det ser bra ut, men jag fick inte med den riktigt. Kan du ta den igen? Det går fan inte, du får ta den igen. Vänta, jag är inte färdig. Har du många bollar kvar? Ja, men då får vi till och sätta den här då. Måste sätta den, kom igen. Oj, du filmar Vessla här. Nej, sorry. Jag har du fler bollar eller? Nej, men jag har många bollar. Jag orkar fan inte. Nej. Nej, jag sorry. Det blir ingen film den här gången. Nej, det är fan bra. Jag har inga längre pengar, jag måste gå och köpa en sådär. Det är lite kort nu.